Centerpartiet och Annie Lööf som vill se mer samarbete över blocken. Här har vi henne, det är en intervju med Dagens Nyheter som hon medverkar i och som hon säger det här. Hon säger exakt att vi behöver vara ett parti som kan attrahera både allmänborgerligare väljare och väljare över blockgränsen. Vi är ett utpräglat mittenparti och har varit det under ganska lång tid. Detta säger hon till Dagens Nyheter. Och den senaste tiden så har ju alliansens splittring varit mycket tydlig. Centern och Liberalerna drog sig ur ett misstroendevotum som vi blickar tillbaka nu den senaste veckan här. Detta då alltså mot försvarsminister Peter Hultqvist. Och detta var alltså en fråga som splittrade alliansen en aning. Det var också frågan om regeringsfrågan där Kristdemokraterna och Moderaterna är beredda att ta makten med stöd av Sverigedemokraterna, dock att samarbete utesluts ska jag säga. Centern och Liberalerna är emot att regera med stöd av Sverigedemokraterna.